شالوم شالوم بيتسب እግዚአብሔር አምላክ ከመይ ጸኒዕኩም هيسن جوز فشاملين جوز فريد بارمير كنت كل جزين غون متصكم زبلة قال ندبلة معلت دبل program صحونا سيملوم دما متينا لنا وإذا vi kommit med det dagliga ordet, det bästa ordet för den bästa dagen. لو من كافلو قال زدلهم بنصور أقربوا دبل. Och dagens ord är lägg fram önskemål i tydlighet. وزوع جزي جلا تصولتنا ملس زين رخبولهم تتصولت بنصور سلدين أقربي. Oftast när vi inte finner svar till våra bön det är för att vi har inte lagt fram det väl tydligt. ስለዚህ absolut ትጽልይ ነገር በንጹር መቅረብ በጣም ኢምፖርታንት እዩ så när man kommer in i bönen att lägga fram bönen i tydlighet är en viktig sak መጽሐፍ ቅዱስ ፊልጵ ምዕራፍ 4:6 i Filippibrevet kapitel 4 vers 6 ድሌትኩም ዘበለስ በጸሎትን ድማኖን ምስናይ ምስጋና አብ አምላክ ይፈለጥ እንበር በገለኳ አይተጨነቁ Det står, bekymra er inte för något, utan låt Gud få veta alla era önskningar genom bön och åkallan med tacksägelse. إسي دليتكم زبلس بتصولوتن لمانا مسناي مسكانا أقدم أملاخ فلاتي. Det står, låt Gud få veta alla era önskningar genom bön och åkallan. سلازي ندليتك أقدم أملاخ بتصولوت كتفلت أغلقها إذا تصولوت زي انتي عين تصولوت يندحري الكوموني إتتتصليو بنصور زقانا منقد خطأربا مالتي. Så när man vill få sina önskningar framvärda inför Gud, enda sätt att kunna göra det är när man lägger fram det i tydlighet i bön. نأبنت أنت دا ناي فاينانشال تصولوت تسأل لها جنزب ندحر تدل لها خونكا كندي جنزب يخدل لها. Så exempelvis om du ber ekonomisk bön där du behöver försörjning i pengarmässigt så behöver du be om vilken summa du ber om. أنت دا بيتي كريستيان كخعب تدل ندحر لها خونكا كندي سوات يمدلوها ناب كندي سب كختعب تدل لها. Exempelvis om det är församling du har och du vill att den ska växa, hur många personer är det du vill att den ska växa till, vad är det du siktar för? ስለዚህ ገለገለ ጾሎት መታን ከምስተቀበልና የሙን በትክክል ግንፈልጥ መጀመርታ በንጹርቶም ጾሎት ቀርቡለው Så vissa bön även för att vi själva ska få veta att vi har fått tagit emot svaret vi behöver veta i tydlighet vad är det vi ber för. ስለዚህ ቅድም ስለ ሓደ ነገር ምጽላይኩም ስለት ነገር መጀመርታ ንጹር ድሌትኩም እንታይ ምዃኑ ፍለጡ Så innan man går in i bönen först behöver vi ta reda på vad är det vi specifikt är ute efter. ድሓር በንጹር ድሌትኩም ምስፈለጥኩም በጾሎት አቅርቡ Då när ni vet det helt tydligt vad är det ni söker efter, ta fram det i bön. ቀጽልኩም ድማ በምስጋና ተቀበሉ ወነት መልሲ Och i fortsättningen ta emot det med tacksägelse. ስለዚህ እቲ ድሌትኩም ድሓር በንጹር አቅርብኩም ወለኹም ኮንኩም ክምለስ ኮለኻ በንጹር ካኽርድኦኩም Så när ni lägger fram det väldigt tydligt i bönen så kommer ni få svaret också väldigt tydligt. ድሓር በንጹር ደይ ተጽልሰብ ድሓር ኮንካ ግን ወላ መልስ ተመሊሱ ከማን አይክርድአካኒ ማለት እዩ Men om man inte ber tydligt så ibland när vi får svaret så kan vi missa det här också. ስለዚህ ኩሉ ጊዜ በንጹር ጉዳይና አቅርብ እግዚአብሔር መቅረብ ክንላመድ አለና Så låt oss alltid träna på att lägga fram alla våra önskningar i tydlighet inför Gud. ለውጥ እንድሕር ትደልለኹም አቤናይ ቦታና ህይወትኩም ይኹም ለውጥ ትደልይ ዘለኹም Så om ni vill se förändring i era liv, i vilken område är det ni vill se förändring? እንታይ ዓይነት ለውጥ ይኹም ትደልይ ዘለኹም Vilken sorts av förändring är det ni är ute efter? ይኹም ስለዚህ ከምዚ ጌርና ንጸሎትና በንጹር ዝኾነ መንገድ ነቅርቦ Och det är på det här sättet vi kan lägga fram vår bön i tydlighet. በእምነት ካሽዕነት መልስ እንቀበሉ Och låt oss då genom tro ta emot svaret för bönen. ስለዚህ በጸሎትን ልማኖን ምስናይ ምስጋና ይደብል Och det är därför det står genom bön och åkallan med tacksägelse. እንድሕር ምስናይ ምስጋና ኢሉ ኦሬዲ ኣብ መቀባል ናይ ተጸሎት በጽሕካ ኣለኻ በእምነት ማለት እዩ Så om det står med tacksägelse betyder att man har kommit till att ta emot svaret genom tacksamhet av tro. ኣምላኽ ይደልዩ ንደልየ ነገር ብንጹር ክንዛረብ Gud älskar när vi talar i tydlighet. እግዚአብሔር ካመለስ እዩ Och Herren svarar. ንስኹም ብሉጻትን ብሩኻትን ኢኹም Ni är värdefulla och segrare.